2111, sambandet mellan skatten Y kronor och månadslönen X kronor framgår av tabellen som ni ser här. Så vid en löneförhandling fick Pernilla sin månadslön höjd från 26 725 kronor till 27 550 kronor. Så bestäm förändring i X. Förändring i X. Det är lönen då. Från 27 550. Så tar jag med 26 725. Och det är 27 550. 7550 subtraherar med 26 125. 825. Förändring i I. Förändring i I. Vi ska titta 27 550. Här är det ju. Och 26 725. 26 725, där är det ju intervallet där 26 600, 26 800. Så har vi 6000, 6915, så tror jag med 6650. Så har vi 0, 6, 260, hoppas jag. 6915 subtraherar med 6650. 265. Ja, just det. Det är 5 ska det vara. Nej, jag måste sudda. Service. Marginalskatt nu då. 265. Vi ska bestämma ändringskvoten, marginalskatten, skatten i hela procent. 825. Så dividerar med 825 så får vi 32. 0321. Det är ungefär 32%.